God jul. Här sitter jag. Och jag är inte SVT:s julvärd. Jag var inte ens med på Betssons oddslista över potentiella julvärdar. Men jag kommer vara julvärd ändå. Kalle Anka är all ära, men för mig så är julen förknippad med hockey. Så jag tänkte skicka lite julkort till er. Fimpens Resa julkort. Gå igenom lite av mina favoritmoments i Fimpens Resa. Det jag vill börja med att kolla är ju ett av de underligaste rum eller platser jag någonsin varit på. Ni får kolla själva. Men först ska vi tända ljuset. Riktig fjärde femma tändning här. Men det, så ska det vara. Från oss alla till er alla, god jul. Där ser jag hans plats, men den ser ju otroligt... Ja. Inte det böter, eller tar det man? Det är svårt att ge böter till ägaren och klubben. Så. Alltså det känns som att så här ska det ligga, ingen rör det här. Nej. Det är typ som att se ett monument, man har respekt. Men det var ju stökigt, det var mycket... Ja, jag vågar inte gå nära det här. Alltså. Vad är det? Det är vikter, han sätter dem på skridskorna. Jaha, så det ska bli tungt när han kör. Och så sitter här, kungaplatsen, ser överallt. Ja, det här tänker jag att det är Jägers extra. Jo, det är hans. Han är sin egen. Den här hel väska fylld med viktväster. Det är så skönt, han har egen plats här. Sen faller han inte liksom palla, men han hänger inte av sig privat. Han har en egen privat, lite grann, lite mys. Jag tror inte att han att Babka flyttar ner grejer, jag ska in och hänga grejer där. Nej. Eller att Babka tar laddan här, det tror jag inte han vågar. Nej. Jäger, hur många procent har du? Det är sjukt att jag nog aldrig gått i ett omklädningsrum och haft så jävla respekt för någons yta. Jag vågar inte ens nudda det här gamla skräpet. Jag skulle inte våga ta bort det här skräpet som ligger här. För att det är så här. Jag hoppas inte han ser det här. Vi kommer aldrig texta här på tjeckiska. Nej. Sen är han i ett omklädningsrum och är bara en kille. Ja. Men, nej, men nej, inte bara en kille nej, heller. Nej, jag har inte träffat många som har madonnan där bakom. Och så det kan komma undan. Jag tror inte så här. Kellerstam skulle börja gå bara så här. Flytta upp grejerna! Alltså, nej, inte nej. Till hand. Det ligger liksom halva jävla golvytan här. Ja, som ni ser, den här platsen, det är inte likt någon annan jag någonsin sett. Och det sjuka var när man gick omkring där med Adam, både han och jag var väldigt nervösa att Jäger skulle komma tillbaks. Vi ville ju gärna träffa honom, men jag ville vara förberedd. Så att första dagen är vi där, vi väntar på Jäger, vi väntar kanske 3-4 timmar. Det slutar med att vi inte kan träffa Jäger. Vi åker tillbaks till en annan stad, till Prag där vi bodde och kommer tillbaks dagen efter. Väntar 2-3 timmar igen under träningen. Då ändå vi får se är baklyktorna på hans bil som åker iväg. Hem till Sverige. 2 veckor senare tar flyget ner igen. Och nu har man ju hunnit tänkt lite på hur ska jag, när jag träffar Jäger, vad ska jag säga? I vanliga fall så träffar man bara någon så... kör han på uppstuds. Men det här har jag hunnit tänka i 3 veckor. Och det jag väljer att säga när jag väl träffar han är liksom hej buddy. Som att vi känner varandra. Här har man ju stått ett par gånger. Väntat. Det är worth waiting for i alla fall. Fan, nu känns det som vi stod där uppe för de 2 veckor sedan. Fan, då. Måste jag varenda jävla... Så fort den här dörren öppnas kommer man ju ha årets jävla puls. Säger man Jagge Jaromir? Säger man Jaromir eller? Jag är inte på Jaromir-stadion med honom. Det är verkligen inte Jagge. Det är Mr. Jäger. Undrar vad de tror att vi bara är ett par liksom... ett par galna fans som är här och ska filma honom. Jag tyckte han blev kort, jag gör. Hello, buddy. It's an honor to meet you. Okay, nice to meet you, man. Thank you. We have a couple of... these jerseys? Yeah. We're doing a show on your club. Yeah. Fantastic club. It's gonna be a
Good show, eh? Yeah, good show. And I heard... Good club, it's a good show. Otaka told me you watch a lot of Fimpens Resa on YouTube. Yeah. This is my jersey with my name. From Philly? No, it's even better than Philly. It's my face. Oh, it's your face? It's good, eh? I think Philly's better than this. Maybe you can go with this in Kladno next year. Yeah, we should, eh? Is that the Kladno is looks almost like you? Yes, it does. That's why we did it. Thank you very much for seeing us. You guys need something in interview or whatever? No, are you okay? You yeah. All set? I get it. You guys were easy. Yeah. Thank you, buddy. It's so fun to see you. Now you started winning, too. Sure. Is it okay? Order. You know, he was better than the players when they played. No, he was. No, yeah, he was very good when he played. Yeah, you played a lot with him? Yeah, we were the same age. We went to the same school. Ah. Same class, you know? We're sitting next to each other, you know, first year. No, we were very, very good friends. We were very close. Okay, good. Thank you, buddy. Nice man. Okay, buddy. I have to go. Yeah, I'm recording a show. Okej. Okay. Nej, vad Jagge. Han ringer i stup i kvarten. Nu är vi polare. Nu hörs vi. Och apropå Jagge. Den här tröjan. Alla fick en sån här Fimpens Resa-tröja när vi spelade in. En sån. Jagge ville inte ha sin. Han gav tillbaka den. Men han signade den. Och den här tänkte vi ska lotta ut den här tröjan. Så om du vill tävla om den här tröjan. Fimpens Resa-tröja med Jaggers autograf. Gå in på Mino Betssons Instagram och se om han tävlar där. En annat julkort jag skulle vilja skicka till er är de här gubbhyllorna som finns på i varenda lag, tror jag egentligen. Där det sitter lite läktarexperter och tycker och tänker. Men det är helt underbart att det finns sådana. Men min favoritgubbhylla är nog i Rögle. Han har spelat här en gång. Ja, jag tillhörde den första kullen när de fick sin hall. Och jag är skånsk mästare. Vi slog Malmö i finalen i juniorlaget. Så ni ska veta det att det är många experter här alltså. Ja, här är många som har spelat. Det är här taktiken läggs upp. Ja, ja, ja. Och vi har nu det här som träningar. Vi ser varenda gång när det är träning. Nu måste de prova på straffar. Nu måste de prova straffa. De gör inte ett mål på straff. Men nu ringer Abbots till er sen och kollar. Ja, de kollar. Ni tar ut laget. Vi har tagit redan ut det. Man brukar komma upp innan träningen och få lite råd. Ja. Så vi lägger upp allting här uppifrån. Ja. Den här gubbhyllan här. Vi kan allt. Alla taktiken. Allt. En av de roligaste grejerna med att göra Fimpens Resa är att man får träffa så många grymt roliga profiler. Och man träffar dem, man vet ju aldrig hur de är eftersom det är ofta första gången jag träffar dem. Här är ett axplock. Emil, vilka spelare ser heta ut? Har vi några? Ja, vi har faktiskt många heta. Kolan då? Han såg lite, tycker jag lite, han var såg lite så hungrig ut. Nej, men det kommer till match. Ja, ja, okej. Han kan en av och på knapp. Ja, för att sist i kvalsveden. Han sköt ner en målvakt. Sotta ner den bara. Ja, men det hoppas han... blå. Det är där man gillar. Ja. Träffade Helge precis. Ja, han är riktig legend. Legend? Han sa att du var legend. Ja, jag är också legend. Det ska vara lite mycket... Alltså, jag gillar hockey. Ja. Och det blir mycket... Det blir mycket... Ja, men det är lugnt. Ta över programmet du, Helge. Han har tagit över till... Ja, nu är det här Jan Helges program och Jeppe Asp fortsätter resan. Säg hej då. Nej, jag tappar pucken. Det är slarvigt att ha ni här backarna. Det får man inte göra mot de här lagen som Tumba. Ja, jag träffar en kollega här, Anders. Du filmar matcherna samtidigt som du kommenterar. Mm. Fan, det är svårt att stå med laguppställning, filmning och kommentering samtidigt. Det är svårt. Ibland hänger jag inte riktigt med kameran, märker jag. Men jag försöker ju
det blir så tråkigt om man bara kör en film utan kommentator, ja, tycker jag. Ja, helt rätt. Det har ju varit väldigt roligt att följa Haninge i säsongen, för de har ju spelat bra i förhållande till de andra lagen. Ja, ja, det är bra. Man får ju ofta jämföra mot de andra. Det måste man göra. Det är lättast så. Tumba sticker ut i några avseenden. Bland annat så har de många mål som görs bara med en assist. Och sedan så har de en första femma där i stort sett bara de tre kedjekillarna som gör målen. Men i andra femman, där är det backarna som gör målen. Målvakterna i Tumba söker långa passningar höger ut där det kommer en spelare. Två mål den här säsongen har gått till på det sättet. Ja, då kör vi igång igen, tredje perioden. När Haninge leder med 8-4 och Tumba fick en utvisning precis i början eller slutet av andra perioden, så Haninge spelar powerplay 5-4 här. Kron som skjuter i magen på Molander i Tumba-målet efter 1-13. Står 8-4 till Haninge. Silverstolpe i Tumba-målet drog på sig ett matchstraff i början av första perioden och blev utvisad, så Tumba har en målvakt och det är han som står. Nej, han fick inte lite snäv passning där. Får man komma in? Ja, varsågod. Tacka, tacka. Varsågod. Vill du ha någonting att sitta på så får du det. Vad snyggt, tack. Vad är din roll då här? Det är öppna båsdun. Ja, och hålla koll på utvisningstider och sånt där. Snackar du mycket med någon som... Nej, det får man inte göra. Jag kan snacka lite. Ja, lite grann. Om det är någon som har varit busig, då kan man ju säga till lite. Du, ja. Du skärper dig till då. Ja, nej, men det så får man inte säga. Nej, jag vet. Men det är då... Det kan ge en liten... Ja, nej, så är det. Nej, det är så. Nej, inga sådana dumheter. Nej, det är sant, det är sant. Ja, jag är schysst. Jag släpper ut den där tiden ute, ja. Man måste hålla koll på tiderna, det är viktigt. Ja. Om det inte är så att det är nästan ett friläge, då kan du hålla in båsen lite. Ja, lite grann. Han vill inte avslöja för mycket knep här. Nej, jag vill inte, så nej, det får man inte. Nej, exakt. Nej. Ja, hur ser det ut? Jo, det ser bra ut på uppvärmningen. Hörru, vad är det nu? Du är alltid olika roller. Nu är du coach. Coach eller ass-tränare, ibland är jag målvaktstränare. Ibland hjälper jag till med dörren där borta. Målistränare, vad fan gör du då? Bara kollar så att målvakterna går bra. Ja, det är härligt. Men under match då? Är det i båset då? Eller det... Nej, jag står där borta på den andra sidan och öppnar dörren för motståndaren, eller för vårat lag. Och du kollar lite från andra hållet? Ja, så jag coachar därifrån istället. Du coachar från baksida glas? Ja. Det blir mycket... Ja, det blir det. Men sen drar du med tränaren när du kommer in lite. Och sen tar jag med tränaren när jag kommer in sen. Lyssnar någonting? Ja, det gör jag. Men den här har ni aldrig torskat när du har haft? Nej, det har jag vunnit med hela tiden. Inte en torsk med den här skjortan. Det känns lite nervöst nu när ni möter ett annat topplag. Ja. Men vad händer om ni torskar? Då slänger du den här skjortan? Då slänger jag skjortan, så avgår jag som tränare. För jag sa det till grabbarna idag att när vi hade träning igår så körde vi sån här punktträning. Jag sa det, jag vill ha mera plats på bladen och är det inte bra, då avgår jag som tränare. Då gäller det att man har ett lag som gillar en, alltså, annars kanske de gör det med flit. Ja. Men de gillar det. Ja. Ja, nu ska Janne Schaffer hit igen. Det är Janne Schaffer som ska hit igen, va? Ja. Han har varit här ett par gånger nu. Ja, det är okej. Okay. Jag vet inte, har han det? Jag frågar dig. Ja, det har säkert varit. Jag tror han var mycket i Jämtland. Ja, okej. Okay. Han ska nu. till, jag jobbar i Oviken, så jag bokar innan där då. Aha, okej. Okay. Och så ska han till Brinkebola dagen efter. Ja, då kan man få en dubbel om man har lite tur. Ja. Först ska jag, får jag ta en bild? Absolut. Jag ser kanske inte så bra ut. Ja, men det gör jag inte. Okej. Det är bara till Hembygdsgårdens tidningen. Ja, okej. Okay. Där. Så ska jag... Du kör analogt alltså. Sådär, ja, men jag kör allt analogt. Ja. Jag gillar inte jävla iPad och sådär. Nej, det är sån skit. Sådär, krut av. Och ibland när man träffar de här profilerna så blir det inte alltid som man har tänkt sig. Här träffar jag Kjell Materialare i Sunne och jag ska hjälpa honom med att hänga ut tröjor. Men på grund av våran bristande kommunikation här så blir det väldigt rörigt och Kjell är väldigt stressad och jag tror lite arg på mig också. Ja. Annars då, utstyrseln, är det materialmässigt det här? Ja, den är lite dåligt med grejer. Nej, jag har en tejp här. Ja. Jag måste gå in och titta hur mycket folk det är där in som ska ha tröjor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12. Det är ju vitt där inne. Är det en som har fått vit då? Han tog en vit.
Jaha, bara för att den där blir man ju less på oss. Hur mycket var vi där inne då, tror jag? Varför? Fan, det bara flyger tröjor överallt här, Kjell. Det här känns... Det blir lite rörigt det här. Ja, mycket det. Vi är sammanlagt då. Tarlo, sa vi där inne. Ja, det är, men jag kan ju inte gilla... Det är ju en vit, en blå... Det blir lite knövligt det här, tycker jag. Det här känns som en tränarfråga. Inte materialen ska behöva ta tag i det här. Nej. Vi ser vad han har satt ihop för lag. Jag måste ju få ett lag först. Han jobbar mycket. Det är en annorlunda stil att lära ut. Ganska mycket följa med. Follow, alltså learning by seeing. Det är tal av någonting. Blev det fel med tröjorna? Ja, jag delar ut en tröja. Jag har ju hängt ut blå tröjor här till laget som ska spela ikväll. Ja. Och nu är det både vita blå och vita blå. Då. Jag måste ju veta mycket, vad vi ska ha in i andra rummet. För det, då blir det för vita blått där då. Men jag har skrivit två lag. Ja, här tar du dit. Du har hängt upp dem på dörren. Ja. Hängt upp dem på dörren. Ja. Ja, men... Han är hård, Kjell, där. Börjar marschen halv åtta, eller? Nej, sex. Ja, men där hinner vi ju aldrig. Nej, det är så här i material. Det är ju stressigt. Det är klart. Vita... Gubbarna skulle in och hämta egna tröjor, sa jag. Ja, och sen blir det några extra juniorer där som sprids mellan lagen. Den där till. Ja, vad står det här då? Kjell, jag kanske skulle sagt att jag hade jag hängt det. Det här är nya laget, dagens lag. Ni får ihop det där, ni två. Ja, det får vi. Ja, det får ni. Hallå, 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 hallå. Tajker, ni får gå in och titta vad ni ska ha för tröjor, det är i A-lag. Det går att göra ihop så det går inte att... Vi får kolla på listan när man ska ha för tröjor, gubbar. Ja. Gå in och fix titta vad ni ska ha för tröjor. Jag tycker nästan det är dags för fika på oss. Ja. Öl, hallå! Ta inte galgera med. Bara tröjorna. Kjell är lite sur på. Vill inte ha någon galger, för det kommer bort med galger varenda gång. Nej, det är... Så gör det inte. Men, gå tillbaka till ert omklädningsrum så kommer jag med lösningen på det. Ska ni inte ta med er tröjor här då? Står det inte att här? Nej. Men hur fan har ni kommit hit då? Nu håller på att braka samman. Det luxar ju så här nära sparken. Kjell ser inte så glad ut. Management by fear. Det här talade vi på oss. Nej. Nej. Fimpens Resa är ju så mycket mer än bara hockey. Speciellt säsong 3, där jag kanske tvingades göra grejer som jag inte hade provat på annars. Det var ju andra sporter. Här har vi några. Boll först, sen backe. Där var nära dig. Hoppas du fick med den! Ja, det var en sån här bit från att det blir ingen show. Här kommer en fining. Tessving, alltid. Tessving, alltid två, va? Ja! Den där är rak. Den är jättebra. Ska vi gå igenom två saker? Ja, tycker det behövs. Bra! Skitbra! Vi ska se här nu. Nu ska jag våga här. Det där är inte många som klarar av. De som har jobbat och få upp dem så bra, va? Det tog 3,5 timmar att göra det här, men... jag tänker att vi ska hålla oss hyfsat rakt här så du ska kunna rädda mig sen. Men jag vill ju också... Vad sa du? Rakt. Alltså, du ligger farligt till där. Alltså, det här känns läskigt. Stått och snacka oklart där borta. Man hör bara, det är lite oklart hör man där bortifrån bara. Ja, det är en bra reaktion. Jag har aldrig gjort det här innan, så jag är faktiskt lite nervös. Berätta inte det för han. Oh. Vågar du flytta länge? Kanske får flytta lite jag också. Oh.
Det där var en jävla skittid av mig. Jag är inte nöjd med 55 sekunder, så att jag måste revanschera mig. Så är det bara. Jag ska slå min egen tid. Som direkt. Har du tiden, Jocke? Jag tror jag hinner 54 sekunder. Stå för den här hunden flåsar sig. Vad är det för tid? Ja, men snyggt. Ja, man ligger liksom kvar i det här. Ja. Och nu gör jag mitt ryck. Ja, men grymt. Det var jobbigt då. Urspår här på. Så man kör som. Och sen kommer man iväg upp. Ja, en snyggt. Exakt. Jag var för aggressiv i. Ja. Ja, precis. Nypistat. Det där, jag skulle testa skata. Ja, exakt. Inga skateskidor här, va? Nej, inte riktigt. Det. De är lite lika skateskidor. Fåans? Ja. Det är så bra. Träna på en målgång här också. Ja. Du ser att målet är där. Ja. Då gäller det att få fram. Där. Exakt, snyggt. Ja, men det ser bra ut. Ja, jag breddade ju mina sportkunskaper här. Men den enda sport jag faktiskt har fortsatt med är ju att vara hund i hundagility-tävlingar. Så jag anmäler mig här ibland. Jag var på Borås precis på en tävling och kom fyra. Lite bättre tid än där då. Nu har jag fixat upp flåset. Det är mycket snack om domarna i svensk hockey. Du får mycket kritik från både sociala medier och från spelare och ett tips då till domare och domarförbund och kanske till och med Svenska Hockeyförbundet. Kolla på den här videon. Jag gjorde en liten domarinstruktionsvideo kan man säga. Hur en domare borde agera. Nu är det domåkning här. De åker så här domarna. Det är huvuddomarna och linjemännen är så här. Det är linjemännen, medan huvuddomarna har man gjort det där skit. Så man kan man åka lite med så här. Det är bara en dålig domare som behöver åka mycket. En bra domare har ju spelsidan man kan se. Det är inte energieffektivt sätt att åka.
Fast så kommer inte åka som hockeyspelare heller, så ska de åka så här va. Det kan man inte. Så de måste ju upp på blicken också. Jobbet var dumma alltså. Det är faktiskt bra om man inte orkar. Om man bara trött kan man bara använda liksom flåset. Och det ända dit för att vi inte får någonting. Ja. Var det ens? Ben tackling eller sådär vill jag. Ja, var det? Trippy. Jaha. Holy, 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 holy! Ingen fan, det är inte face right, ingen face right. Klar. Det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. Jävlar, huvuddomar ska bara gå in så här. Bra, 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 bra. Hej, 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 hej. Det är bra. Ja, just det. Ja. Säsong 5 blev utskickad i Europa. Och jag kanske överskattade mina språkkunskaper i både engelska och tyska. Vi hamnade i ganska många underliga situationer där också. Här är en kille som gillar pins. Ja, du gillar pins. Ja, den här killen ogillar inte pins. Han har varit fan i 15 år. 50 år. Okej, 50 år. Det är därför han känner igen mig. Jag gjorde inte matten. Then you seen me play. Ich war gut, ne? War gut. Nein. Du warst gut. War's gut. Danke. Wir haben Avostikov, Mosalnikov, Russen. Wir haben auch heute Schweden gehabt. Und zwar. Ihr habt irgendwo eine Spielfreude gehabt. Ja, das hast du gemerkt. Ihr habt super gespielt. Es war immer schön anschauen, auch immer dahinter zu stehen. Heute, wir haben heute mehrere Mannschaft aus Nordamerika, aber was ist momentan unten abgeht, ich weiß nicht, ob die irgendwo noch Lust haben zu spielen. Aber ihr habt Lust gehabt. Ihr wart wirklich Ding und da war auf Feuer, im Stadion auf, da war noch Feuer dahinter. Ja, so die will der. Dankeschön, ich muss hingehen. War mir eine Ehre und eine Freude, dich mal wiedergesehen zu haben. Ja. Das snabbt und snackt, jag fattar ingenting. I've never been to hockey in Scotland, so this is... Well, there's an ex-NHL played here back in the 90s, Doug Smeal. Yeah, they told me. They're visiting the Swedish guys. He's come back home for one of the anniversary games. And he's played all the big arenas, etc, etc. He said, this is the best atmosphere he's ever played at here. Det här var också kul att göra. Björn, säkerhetsavstånd. Det är bra, Björn. Det är bra. Ja, jävla skönt första byte måste jag ändå säga. Fick du röra pucken? Ja, jag såg inte den crosspassen. Jag gillar säkerhetsavstånd också. Ja. Mycket bra att du ligger hemma där. Det är jävligt lågt och fint i sargen om man ska hoppa. Fan, det är just touch icing. Ja, det är sån där jävla icing som man måste ligga på som satan. Byter jag 19 då? Ja, det där har du koll på, men jag säger bara för att jag ska komma ihåg det själv. Kolla Björn framför mål, precis som jag snackade om. Björn! Jävla hästjobb! Nej, jag gillar Björn. Alltså, det är gamla Björn man ser. En blandning med Rickard Lindner och Kenneth Kenholt. Bra byte, Björn! Var ner en jävligt känslig ljumsposition. Ljumsposition där nere. När gjorde de om ytterzonerna så att de blev större? Ja, det är lite skillnad för Björn att spela. Det är större ytterzoner, det är touch icing, det är helt annan sport. Alltså, det är inte redline och side längre. Det är plus minus noll efter 4 minuter, Björn. Det är bra. Kom igen, guys! Kom igen, guys! Bra.
Han gör det bra, jag gillar det. Jag har sagt till han, ligg låst i 2-1, alltid går ner. Helt rätt att gå ner där, Björne. 2-1. Ja, försök. Får jag chansen att hugga? Positionsspel, Björne. 3-2! 3-2! Hopp, hopp! Bra! Då är det ingen tränarkarriär för i alla fall inte mig. Nej. Vi gör ändå vad vi kan, tycker jag. Vi sätter in dig i slutet, vi har bra surr. Ja, jo, det är sant att jag kommer in. Jag gör väl ingen jätteskillnad. Nej, men jag tycker att du spelar bra där. Försök vara med och bidra. Det är ju ett fruktansvärt tempo där ute. När man kommer in i tredje alltså. Ja, ja. Hade varit med inne från början och fått det förtroendet. Kanske hade varit en annan femma, jag vet inte. Men det är väl läropengar för dig. Ja, absolut, absolut. Ja. Ja, vi är väldigt stolta av att vara här. Enda sändande bolag som har fått rättigheterna. Det är i samband med att den nya klubbchefen klev in och gett oss den här möjligheterna. Det är en helt annan nivå. Jag ska ta Mattias Kålan Karlsson här efter... Ja, Kålan, första perioden, vad har vi att säga? Ja, det var väl sådär va? Några frilägen och lite sull, men jag vet inte, vad står det för? 4-1. Jag tycker ändå det ser bra ut. Du går in i köttet på många där och du visar att du vill vara här. Ja, men det är helt rätt. Det är den inställningen jag alltid kör med. Alltid gjort. Och ni har ju precis fått in en ny klubbchef. Otroligt trevligt att få säga det själv. Helt annan nivå. Vilken inramning. Ja, men det är helt otroligt. Man är ju van att spela inför stora salonger. Och sen kommer vi hit. Division 3 tänker man, vad blir det för någonting? Sen kommer det in en ny sportchef. Jag trodde först att det var Tony Sabel, men det var Christian Fimpen Eklund. De är otroligt lika. Men det var jäkla bra uppstyrt i omklädningsrum med massa trevliga grejer. Det enda som saknades var väl kanske lite god fika. Ja, jag tycker att det där håller jag med om. Man ska satsa, det är hockey. Fika får man göra efteråt. Tack så mycket Mattias Kålan Karlsson. Lycka till i nästa period. Ja, tack. Mattias Kålan Karlsson här som... Välj själv att hylla nya klubbchefen Christian Eklund. Tycker jag är lite kul att man lyfter en sån kille som står bakom i kulisserna och gör mycket för klubben. Tycker jag är kul. Sen var han glad att han ledde med 4-1 också. Upp till studion. Ja, det här är snart start. Hedmor på väg in vid ringside. Intressant. Det är Hedemora som går på is först. Respektfullt. Domaren kliver på. Trippar med korta, snabba steg in på isen. Exklusivt från ringside. Masken Karlsson ser taggad ut. Har skällt ut sina mannar. Ja, ni kanske saknar någon person i de här klippen. En herre som blev väldigt populär snabbt. Faktiskt mer populär än vad jag var i min egen serie. Ni vet vem det är. Ulf Utta Johansson. Det är svårt att göra en best of och Utta, men här har ni ett gäng sköna Utta-klipp. Jag vet inte varför jag gör så här, som jag ska kasta. Det är så, vi ska jobba med Bexen. Ja, för vi har fått kontrakt. Vi ska köra 3 Beck-filmer, va? Det tror du bara. Jag ska vara boven, du ska... Du fantiserar så jävla mycket. Du ska vara nya Martin Beck och jag är grannen. Ja, det är fantiserar mycket. Kan du kutta runt med 2 pistoler? Ja. Jag kan ha också någonting. Du inbillar så mycket. Utta kommer dubbla pimpuffer. Ja, det är bra. Jag kommer bara kalasjnikov. Ja, det är bra. Jag vet vad jag såg i fredags då. Nej. Då var det en ny Beck-film som hette 58 timmar. Det där... Vi ska göra ny. Ja, men det var någon ny som de aldrig hade visat på förr. Det var en ny jävla film. Var det bra då? Ja, det var den.
Det jag säger, han, vi ska ju han, spela det. Han var någon galning som hade, skulle ha fri någon gisslan, så han tog snuten som gisslan och ska skjuta allihop. Ja, helt rätt. Va? Ja, det... Då skickar man ett annat Martin Bäck skit i insatsstyrkan till när jag ska skjuta ner. Han skickade inte insatsstyrkan. Vi måste ju inte, han skickade in den här kåren. Och det är där du och jag ska spela. Ja, jag vet. Det är Robban som coach egentligen. Vilka saknar man mest då från gamla goda tider när vi kände? Challe. Ja. Micke Johansson. Ja. Vad fan hade du mer för bra? Ottosson. Ja, Linkan var dålig. Jag ringer Otta snabbt. Kolla vad jag ska säga. Ja, men om det är någonting jag måste tänka på. Ja, hallå? Tja, Utta, Fimpen. Fimpen. Vilken jävla Fimpen? Vilken jävla Fimpen? Du vet väl Fimpen från Djurgården som du har varit med varenda år? Ja, vad har du på hjärtat då? Ja, men jag ska spela derby i Island. Jag har gått till Island nu och spelar en match. Vad ska jag tänka på? Vad har du gjort, sa du? Jag är på Island och ska spela en hockeymatch. Derby. Där då? Nu. Jag sitter i båsen nu. Jag ska spela precis. Eller i omklädningsrummet. Ska jag tänka på någonting sista? Vad ska du spela med där då? Nej, men fan. Jag vill ju få chansen i första line. Här är första line och allting. Det är lite kul också. Jag har väl inga kommentarer om det. Aha, okej. Okay, ja, men då går jag in i mål då. Då går jag in och vinner derbyt då. Ja, gör det. Hej då. Ja, men jag tycker där är han så jävla tydlig också. Det är ingen jävla... Det är inga krusiduller. Gå in och vinn. Han bryr sig för fan inte om det. Gå in och vinner derby. Inte svårare än så. Tack, Gud. Tjena, Uffe. Det är Fimpen. Tjenare. Det är bra. Vad fan gör du här då? Ja, men fan, kolla. Är det här svensk hockeys högsta höns sitter, du och Lasse? Vad fan gör du här? Men hälsa på dig. Du är inte på HV någonting. Det går ju ett helvete för Djurgården, inte du där. Jo, men det är ju inte mitt fel. Jo, för du är inte där. Du är inte där och styr upp. Du och Lasse brukar göra... Vad har du för jävla fryser inte du? Nej, just nu är jag inne. Men jag är lite kall. Jag spelar fotboll idag med grabbarna på... Med Djurgårdsgrabbarna. Gamla Djurgårdsspelarna. Tower och... Vad sa att de hette? Tower, Kusiasare. Det är ett helt gäng. Vilka då? Vad är det för jävla fotbollsspel? Djurgården fotboll. Va? Gamla Djurgården fotbollsgrabbarna. Jaså, dom? Så jag ska spela med dem. Vi ska möta Dicken och Robban och grabbarna. Vilken Dicken? Axelsson. Varför det? Ja, men kul. Nu ska inte de träna. Jo, det kan man ju tycka. Man kanske är bättre i hockey, i fotboll. Hörru, du har inte en aning om. Du har blivit värsta jävla kändisen i det här programmet vi gör. Du har blivit hyllad som fan. Alla vill bara snacka om Uffe Johansson hela tiden. Ja, jag vet det. Jag har varit där på 4 månader. Ja, hur har det gått sen dess då? Ja, jag vet det. Jag är medveten om det du. Jag känner till det där. Snackar du någonting med grabbarna? Elve eller Kelle och Tjomi? Och... De ringer väl ibland. Kollar upp läget. Ja, men kan inte du dra lite då? För det här sitter ju svensk hockeys topp. Det är liksom... Det är sportchefer, ligan, hockeyförbundet. Sen har du Lasse Uffe här jag uppe. Jag vet det här. Det här är toppen. Jag vet det. Niklas fan. Södertälje. Vad är det med honom då? De åkte ut. Ja, och... Kommer du ihåg när Lasse tränade... Ja, det vet jag. Var han bra tränare tycker ja, jag? Ja, det var Du bor kvar va? Ja. Det flyttas inte. Va? Jag har inte sagt något. Vad sa du? Vad sa du nu då? Fan, tänk dig i C-more-studion. Fan, bort med Vikegård. In med dig. Ja. Eller hur? Men där förstår jag inte hur han kunde få jobb där. Men han snackar ju så mycket skit. Ja, men det gör han. Ja, det gör han. Ja, fan, jag är så jävla taggad till matchen ikväll. Ja, men det är väl jag också. Ja, men... Hörru, för att det är på en ny kanal som heter C-more Mix nu. Jaha, va? Varför då? Ja, de har skaffat en ny kanal på Kanal Plus. Jaha. De skaffade den till... I lördag så var det något som heter Kanal Plus Mix. Det ligger på min tv, ligger på sidan 338. 338? Hur många kanaler har du? Ja, det är något nytt de har skaffat plötsligt. Jävla de visar ju fan fotboll häromdagen. De har skaffat 2 nya kanaler. Den ena är en hockey, den ena är fotboll på. Jaha. De har skaffat något nytt.
Jaha. Men fan, många kanaler har du? 338. Ja, men jag har ju hockey, fotboll och så har sportkanalen och så har något som heter Simon 1, 2, 3, 4, 5. Och mix nu. Ja, det har jag. Allt det där har jag. Fan vad du har för jävla värstingpaketet där med allting. Fotboll, nej, men det har jag väl inte. Men då? Du har ju fan alla jävla Simon. Det har jag en massa filmkanaler. Jävla skrivbas. Finns hits och bist och alla. Ja, men det är inte så. Ja, men det är... God jul och gott nytt år. Nej, just det, för fan. Jag håller på att spela in säsong 6 nu. Kommer februari.